Vi finns till för att också lyssna på barn och ungas och uppmuntra deras kreativitet till ett skrivande och berättande. Och det gör vi på massa olika former, använder oss av olika metoder. Och en av metoderna är nu detta samarbete då. Och vi finns till i Lunahuset. Vi ser ut som en rymdbutik. Vi är den enda butiken i Sverige för utomjordingar. Ni är jättevälkomna att droppa förbi och kika på våra produkter. Nu kör vi igång det. Ja, så 50 minuter ungefär. 40 stycken timmar. Då kommer vi in och dit på ungefär. Lättarna tar han sin helikopter och smyger iväg för att stjäla bebisar. Bebisarna förvarar han i en soptunna på slottet. Och matar dem som är en hans folk.
Han är väldigt omtyckt av alla människor och alla hälsar glatt på honom. Ha, tänker herr Pooh och lätt lurad han är. Du skulle bara veta min hemlighet. Herr Pooh går hemåt. Samtidigt hemma har hans grannar bestämt sig för att arrangera en överraskningsfest för honom. Så fort herr Pooh kommer innanför dörren förvandlas han till en demontjur. Alla blir förstenade av förvåning, fast alla går till attack. Men alla grannar stupar. Till sist kastar en treårig flicka sin lapp i tjurens hals och föds. Det var en gång en astronaut som hette Zlatan. Han skulle åka till Jupiter, men hans rymdskepp åkte till månen. På månen hittade han utomjordingar. Utomjordingarna springer till hans planet. Astronauten Zlatan får efter dem som utomjordingarna. Zlatan knackar på dörren till slottet. Ingen öppnar, så han går till sitt rymdskepp. Zlatan åkte hem till jorden för att berätta att han upptäckt liv i månen. När han kommer hem möts han av en journalist som vill intervjua honom. Ja, vad fint, jag kommer nu. Vad händer på månen? Ja, vad ska man säga? Det var riktigt tufft och roligt att träna de små rymdvarelserna där borta. Så det var riktigt tufft och roligt att träna de små rymdvarelserna. Det var en gång en alien som åkte till jorden. Oj, nu hamnar jag på Pluto. Här är det ju bara svart. Jag åker till USA istället. Där brukar det hända mer. Hello, how are you? I'm fine. Okej, tack så mycket. Nancy!
för. Ja. Vem är du? Vem är du? Gud! Vad är det? Åh, gumman, du var inte min skrämma. Ja, nej, du har inte skrämt. Jag får ta dig. Jag har inte ens skrämt av. Donut. Nej, vänta. Tack för mig. Nu springer jag. Tack för den här gången. Jag ska dra ett spaken. Är du beredd? Ja, jag är beredd. Ett, två, åkte en raket och landade på månens baksida. Där mötte den en annan gris. Grisen attackerade ett och två. Då kom en häst och, som försökte rädda dem, men hästen förbandades med bandets kinder som grisen bröt av. Grisen springer efter ett och två och får ut sina tre horn mot dem. Ett och två sprang bakom sin raket. Grisen attackerade dem så de dog. Men månen upplivade ett och två och det var månens hemlighet. Efter uppträdandet går Sean in i sin loge för att byta om. Han tar av sig kepsen och släpper ut sitt långa hår. Sean är egentligen en tjej som heter Rosa Banana. Sean tar på sig kepsen och går tillbaka ut på scenen för att fortsätta sitt uppträdande. Sean går ut i logen igen. Ett fem följer efter. När Sean tar av sig kepsen tar hon en bild. Fanet springer ut på scenen och skriker Charlie Sheen! Publiken skrotar i vilket och skriker älskar dig Sean, kille som tjej. Som skriver allt som kommer hända. Om det handlar i fel händer kan det gå illa. En man ser att en kvinna skriver för fullt och blir nyfiken. Han läser allt och dagen efter händer han från att läsa. Han förstår att det är en magisk penna och berättar det för alla. Alla försöker få tag på pennan och sliter och drar i den. Pennan går sönder, men det är ingen vet att det finns en till magisk penna. Kjell Olsson Freak och Peter Forsberg var ute på en rymdresa. När de passerade solen så blev det plötsligt varmt. Hjälp, jag glömde att stänga fönstret. Plötsligt när de åkte i rymden så började en stor röd knapp lysa. Det var nödlandningsknapp och det landade snabbt. Månen hittade en verkstad där Arne Sikke jobbade. Han kunde laga deras rymdraket. Thank you.
Alice drog det tillbaka till USA. Häden efter så ville det inte ha något att göra med rymdskeppet, så de sålde det för 1,2 miljoner. Tom har nördat USAs president. I ett stort hår för att inte täckas. Jenny ser efterlysningsskyltan med Tom på. Priset för att sätta dit Tom är 1 000 kilo apelsiner. Och Jenny kan inte motstå att sätta dit Tom. Men Tom klär då ut sig till Jerry, så Jerry åker i fängelse. Tom får alla apelsiner. Erik flyttar till Gustavs klass. På rösten frågar Erik om Gustav vill vara med. Nej, jag har ont i foten igen. Gustav är faktiskt jättebra på fotboll. Vi spelade igår. Vi vill Gustav vara med. Nu bildar ett lag tillsammans. Och på natten är sitt samma jag. Han bor i en grotta mitt ute i skogen för att skydda sin hemlighet genom att inte bjuda hem några kompisar, och på natten sover han bakom en lönndörr. Görans mamma springer in i rummet och kollar vad som händer. Alla kompisar ser när det händer
och springer till Görans hus och binder fast föräldrarna. Sedan sticker de iväg och festar hela natten. Herman får vara med på en idrottslektion. Under lektionen möter han en mobbare som drar ner en grejer och sprider riktigt. Ingen vågar gå ut efter att monstren blivit avslöjade och det blir tomt på gatorna. Någon månad senare blir det påsk och alla monster flyger till Blåa Kulla och människorna vågar gå ut. Kulturskolans hemsida och anmäla sig. Elin och jag har en kurs som går på måndagar. Och då skulle man kunna passa på att haka på till hösten, för det finns platser kvar. Och det finns flyer som ligger på de här små borden här ute, så tar jag en sån så, om ni funderar på att vilja fortsätta med sånt här. Även vi på Berättarministeriet uppmanar alla som vill komma och skriva manus hos oss. Tillsammans med våra fantastiska volontärer som vi vill tacka också att komma på lördagar till Berättarmuseet i Luna Gallerian mellan 12 och klockan 3. Är ni varmt välkomna till också. Stort tack för att ni har idag! Galapremiär. Ja, men absolut, det tycker jag också.